en välkommen återkomst till fotbollsplanen de senaste dagarna. Där kan vi räkna in dig, Adam Lundqvist, tillbaka i träning med boll nu efter en tids rehabiliteringsträning. Ja, känns jätteskönt att vara tillbaka med grabbarna i laget och få känna lite på lädret. Det var länge sedan. Vad har du gjort nu under vintern? Berätta lite mer, kanske inte ingående, men i alla fall vad det är för problem du har haft och vad du har gjort åt. Men problemet har varit att jag har en liten skada i ryggen som jag har spelat med hela förra säsongen egentligen. Och till slut så blev det lite överansträngt och jag fick lite känningar av det. Så att under ledigheten här nu så har jag varit runt och lite specialister och läkare och fått diagnos och lite sådär, så jag vet vad det handlar om och jag har en större förståelse för vad jag har för skada. Och jag har jobbat med rehab ungefär nu i 2 månader, så att det är skönt att äntligen vara tillbaka på fotbollsplanen och få känna lite på det. Är det din längsta rehabperiod under karriären hittills? Ja, det är det, absolut. Det har varit en tuff period, men ja, man säger att Varje motgång ger det tillfälle till en comeback, så att lite så har jag tänkt. Varje motgång gör en starkare, tror jag att man säger. Men det är ju tillfälle till en comeback också. Ja, det finns olika, det finns olika. Och nu då? Nu har du varit med i 3 pass, va? Och fått känna på bollen lite grann. Vad är då prognosen när du ska vara tillbaka i full träning? Som det ser ut nu så hoppas jag kunna träna fullt nu när vi åker på träningsläger i Spanien och Barcelona. Då ska jag försöka gå in och fullfölja ett helt pass och se hur det här känns och sen ta det därifrån då. Men som det har gått nu de här senaste veckorna så har det gått väldigt, väldigt, väldigt mycket framåt och är väldigt positiv, så att hoppas det fortsätter på samma väg bara. Hur, när man har en sån inledning på försäsongen som du har haft, när man får träna lite för sig själv och sånt där, hur är det? Ja, men det är lite tråkigt kan man säga, att vara i ett rehabrum. Det är ju inte där man vill vara, man vill ju vara ute på planen och spela fotboll med grabbarna. Men ja, man får göra det bästa av det och jag har försökt att träna väldigt hårt och hålla jämna steg med dem ute, även fast jag är ute på planen där, även fast jag inte har kunnat vara med på fotbollsträningen. Så att nu när jag kommer in så känner jag mig att jag är ganska redo fysiskt sett då. Sen kommer ju tajmingen och allt det här är ju lite sämre om man säger så, men det kommer väldigt snabbt och jag hoppas att det fortsätter uppåt. Du är lättlärd. Ja, jag hoppas det. Annars, förväntningar inför det som komma skall. Svenska cupen till exempel inleds ju här nu inom en månad. Vad säger du om det när väl tävlingsmatcherna kommer igång? Men det ska bli riktigt roligt att komma igång och det är ganska skönt nu när Svenska Cupen ligger rätt tidigt att det är tävlingsmatcher så snabbt in på säsongen och försäsongen. Det ska bli otroligt inspirerande och cupen är någonting vi satsar på väldigt mycket eftersom vi behöver vinna den för att komma till Europaspel. Och sen tycker jag vi har gjort många förstärkningar i laget, många nya spelare som jag tycker tar steg varje dag och väldigt, väldigt bra förstärkningar till våran trupp. Och det ska bli väldigt roligt att få gå ut och spela tävlingsmatcher igen. Det låter bra det. Kör hårt och lycka till. Tack så mycket.